Tjena killar och tjejer och välkomna till den här videon där jag tänkte visa er vart man köper Blood Elves Mount någonstans på level 20 och level 40. Det gör man uppe i ett landskap som heter Silvermoon, eller som heter Eversong Woods. Silvermoon är den stora staden som ligger här. Och Eversong Woods ligger längst upp i Eastern Kingdom här uppe. Och vi är vid ett litet hus som ligger utanför Silvermoon City. Som är, det är inte någon riktig by, utan det är ett litet hus som står här. Och här finns en Blood Elf tjej som heter Winestra, som säljer 7 stycken mounts. Det är 4 stycken på level 20 som man kan skaffa och 3 stycken på level 40. De på level 20 kostar 70 till 90 silver och de på level 40 kostar 7 till 9 guld, beroende på hur mycket reputation man har med Silvermoon. Och som sagt så är det då reputation med Silvermoon man ska ha, Silvermoon City. Och för att kunna skaffa Blood Elf Mountain så måste man antingen vara en Blood Elf eller vara Exalted med Silvermoon då. Så jag hoppas att ni tyckte om den här lilla guiden och hoppas att ni checkar någon mer guide inne på min NoClip-spelarkanal. Så ses vi i en kommande bo-video. Peace out, NoClip!